kebabtallri och churros längst upp. Fufu. Vår mizabze bakom stolarna. Sen har vi injera bakom plantan där. Och sen Kalles kaviar. Dadlar, sambusa. Och sen bredvid den här kaffe... Vad kallar man det? Disken. Så ser ni den här sabberhanden. Tålamod, vänta. Du ska få din kaffe. Och så fortsätter det här med kvinnorna i området. Försöker lyfta kvinnorna i området. Och så har vi... Vad heter det? Borja och hennes dotter. Så har vi Inga. Ja, och det symboliserar, eller var många deltagare som sa att så här, vi vill dedikera en del av målningen till kvinnorna och mammorna i området. För att så här, det är oftast de som så här, står på barrikaderna, alltså står och drar i så här, engagemanget och står och protesterar på torget. Så det här är faktiskt bilder från riktiga händelser som har alltså, skett i området. Och det finns några som har, vi brukar ha några som frågar sig varför har de en mask över? Och det är från en demonstration, en sån miljödemonstration som var i området, så det är därför. Och om vi kollar, riktar oss mot den här vägen istället, om vi backar lite. Går hitåt kanske. Okej. Okay. Baba. Och Janne. Hör ni alla eller? Ja. Eller ska vi ställa oss i mitten? Okay. Det här är en trevägge.